Nej, det kan vi inte göra. Jag kan köra på vägen igen nu då. Ska jag sakta bara, du får inte dra på någonting. Jag frågar dig, vad är bästa stället att ställa på nu? Där nere. Uppe på plan måste det vara. Eller där, men nu är vi för långt förbi där ju. Men så blir inte en väg från någon annan här ju. Vi ställer ju ner den där nere. Ja, vi ställer ner den ner. Nu ser när vi kommer ner. Han kan ju vara med på fotograferingen i alla fall. Min bil. Så hämtar vi den. Ja, jag har en liten träck. Jag vill inte låna släp. Ja. Ja, men vi har några stycken. Vi hjälper dem just det. Ja, nu tar vi inte in. Han är hemma.